Välkomna till Position X och en ny vecka med rymningar och spaningar. I fredags släppte vi ut ett nytt rymmarpar, Aron och Pierre. Och de är extremt beslutna att vinna veckofinalen på fredag och därmed gå vidare och med andra ord slå ut antingen Anki och Nilla eller Chippen och Raina. Vi ska se hur det har gått för dem under helgen, men innan vi gör det så ska vi se var de befinner sig. Rymmarparet Anki och Nilla i Borås. Malou och Nana, ett av de nya spanarparen, är också där. Rymmarna Chippen och Raira i Filipstad. Med spanarna Zlatko och Josefin precis efter sig. Aron och Pierre finns i Stockholm och där är också vår luftspanare. Det nya spanarparet Aron och Pierre har begett sig till Stockholm. Och vad gör man då en natt där? Går man på nattklubb eller lägger man sig vid ett utomhusbad? Nej, man tänker stort, man tänker högt. Men först dagens fråga. Tror ni att Aron och Pierre kommer att klara sitt uppdrag idag? Vad ska vi låtsas nu då? Nu måste vi stanna. Dit ska det kunna gå den. Jajamensan. Här kommer alla hitta oss. Aron, du där rädd för spinnar va? Jag hatar spinnar. Kom igen nu då. Så jävla äckligt. Det var så äckligt. Aron. Sluta vatten. Det där kommer du få äta upp, det kan jag lova dig. Nu har du börjat. Vi ska sova på en kyrka igen, det är en liten kyrka. Shhh. Kyrktorn. Kom igen, nu kan jag sova, kom igen. Sankt Jakobskyrkan. Nu ska vi sova i tornet. Kyrkvaktmästaren har ordnat så att Aron och Pierre får sova uppe i klocktornet. Oj, det flyttar han också. Tack så hemskt mycket, det var jättesnett av dig. Vad gör vi imorgon? Ja, där står vi igång. Det är här. Oj, vad fint där uppe. Men det är vackert. Jag är hemskt ledsen. Chippa Raira, Nilanki, ni är jävligt duktiga. Ni är bra rymmare, men det är dags att ta ut någon av er. Så någon av er måste ge plats, för vi ska vara kvar. God natt på er. Lätt natt. Chippen och Raira har ju nu varit ute och rymt sedan programmet startade faktiskt. Nu ska vi se dem när de ska utföra ett av sina uppdrag, att ordna en modevisning för djur. Faktiskt, det är sant. Och precis efter sig så har de det nya spanarparet Josefin och Zlatko. Morning, good morning. Vilket text. Ni måste ordna modevisning med minst 6 utklädda djur. Minst 3 av djuren måste väga mer än 20 kilo. Modevisningen ska äga rum på Stora torget. Dessa kläder måste ingå klänning, tiara, kavaj, mössa, solglasögon, byxor. Djurens ägare måste finnas med och djuren måste behandlas med stor respekt och kärlek. Aj, aj, aj! Och till ett cirkus, säger jag. På väg till Filipstad. Och jag tror inte att de tror att vi kommer få tag på dem. Så att det kommer bli en överraskning på dem när vi har filmat dem sen. Alltså vi kommer få tag på dem idag. Alltså, oj. Alltså, nu drar vi från hotellrummet. Gött. Ja. Vi ska verkligen våga gå lite offensivt. Nu jävlar, nu ska vi aggressiva. Thank you.
ta dem, bakslå dem. Vi är dem på spår. Tror du det? Skojar du? Förr eller senare så kommer vi ta dem. Ja. Nu händer grejer. De är här, de ligger alltså efter dem här. Vilken tid var det? 10 minuter. Nu har de varit där också. Nu har de varit där och nu är vi här och nu kan vi gå där. Ja, Chippen. Har du? Ja. Yes! Då lämnar vi Filipstad. Då kör vi mot Karlstad. Karlstad ligger däråt. Vi fick iväg dem till Karlstad. Men gött, då gör vi uppdraget till Filipstad. Tyvärr, Chippen och Rai-Rai. Spanarna har inga som helst planer på att lämna Filipstad. Ja, vi såg rimmarna. Vart tog de vägen då? Är det sant? Hur länge sedan då? 10 minuter. Ha det bra nu. Tack snälla gulliga ni. Ni ska på 1000 pussar. Så, nu rekar vi läget torget. Vi försöker vara kyliga och vara kvar i Filipstad. Direkt i munnen. Här har vi fixat scen. Ja, här kan man ha catwalken lite. Nu går vi och hämtar djuren. Och vi ska ha kavaj, tiara, klänning och lite pyssel på dem. Doris, perfekt. Vi har fått en Doris, vi har fått 3 hästar. Vad behöver vi mer? Vi ställer oss där uppe. Ja, för de så tar vi en bild. För att vi, ja, för de kommer ta hästarna och göra Doris. Ja, exakt. Så mycket av dem här nu då? Ja. Fixar ni det eller sparkar vi ihjäl mig annars? Nej. Men vi kan gå på en kärlek. Där är de. Det är de kvinna. Fy fan vad bra. Då har vi dags för modevisningen. Första, en brun klänning från Kajs kläder, Filipstad. Yes. En exklusiv kavaj. Glöm inte solglasögonen här. Solglasögonen. Doris. Som min tjej en gång i tiden. Klädd en snygg tiara. Ja. Svart toppluva, gjort i flis va? Ja, det här är en fin material. Det blir vinterns stora grej faktiskt. Fina inkläder för grå, lätt grå byxor kan man säga. Det här! Det här är moderkavens drottning. Drake. Kort lätt! Gött! Yes! Så, det kör vi. Men de utförde alltså sitt uppdrag med en trevlig. En rejäl fjäder i hatten för den nya spanaren. Och ni vill ta en kort paus men är snart tillbaka. Välkomna. Välkomna tillbaka. Ja, vi har haft djur, vi har haft klocktorn. Och alldeles strax är det dags för karaoke, en gammal fin olympisk kampsport för mamma. Så vi kastar oss direkt över vad Anki och Nilla för sig under dag 1. Vi ska gå ner och smygfilma Nanna och Malion. Nada. Om du vet ju. Alla ljuger. Hur ska du få tag på dem? Ordna karaoke-tävling på äldreboende. Ni måste själva sjunga minst 2 låtar var. Varav en ska vara en duett med någon av publiken. Minst 20 åskådare över 60 år och minst 4 deltagare ur publiken. Då sticker vi. Vi har allting. Vi har fått en massa tips om att tjejerna är på väg till Varberg. Vi kommer åka direkt till äldredomshemmet.
har gått en halv timme. Nu är klockan 12:30. Kommer han komma hit? Det är frågan. Var är de små, små tjejerna? Då var det dags för positionering igen. Spana i Åstensområdet Varberg. Då har vi kommit till Stallgårdens äldreboende. Då vi tänker utföra vårt uppdrag. Hej allesammans. Vad roligt att ni ville vara här med oss idag. Men nu är det slut på det. För nu ska 34 bort. Tårar tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Det är slut på gamla tider. Nu 34 hinner in. Nu är det så här att vi har fått ett hett tips om att tjejerna är i Höganäs och gör nu sitt uppdrag på ett äldreboende som heter Stallgården. Men vi flåsar tjejerna i nacken för vi är de hackiga här. Vi kommer nu! I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Och när jag har valsat över stilla in. Fyra stycken att ställa upp. Det gick ju ganska smärtfritt. Det blev en väldigt lugn start för det nya rymmarparet Aron och Pierre. Och det berodde på att de bara hade en luftspanare efter sig. Visserligen tätt efter sig, men bara en luftspanare. Det blir dagens uppdrag. Sådär. Tvätta era alla kläder. Det ni går och står i. Samt minst 5 vuxna förbipasserade personers byxor. I en damm, fontän, vatten, stadsmiljö. Vi skulle jättegärna vilja åka till Uppsala. Detta tåget till Uppsala, eller? Yes. Och sen säger du då liksom att nästa Uppsala, Uppsala en gång till. Ja. Och så slutar man för tåget. Nästa Uppsala. Nästa om Uppsala och detta är då slutstation för tåget. Ha en trevlig dag. Hej hej. Uppsala. Ja, jag är slant på ordet här lite. Tack så mycket. Här har vi då Svandammen, vilket är en av de större dammarna och fontänerna i Uppsala. Och där kommer vi inte vara, för det är precis där ni kommer leta. Så vi tar ett litet ställe i skymundan istället. I sidan av. Det händer på det här ombytet. Ja, de här strupperna. De är svettiga. Det känns lite naket, måste jag säga. Fan vad elak jag är. Interna spänningar nu. Spanare Blas, jag håller Stockholm. Fuck you. Spanare Filipstad, spanare Postusområdet Varberg. Woho! Var inte ens i närheten av oss. Jävla härligt. Det är för mycket högklackat på er, jag är ledsen. Inte en chans. Då ska vi ta förbi passerande personer. Vi har fått badbyxor. Kock heter de. Collection Chef. Ser det bra ut? Ja, det ser jättebra ut. Följbart. Vårt uppdrag är att sätta bypasserande byxor. Aha. Underbart. Det är så här underbart. Du kommer inte. Kymente.
Men du är nöjd med resultatet? Ja, de blir jättefina. Folk är äkta förbipasserade. Folkets byxor ska bli så rena. Nej. Snälla Vanja. Det passar dig, det är du som har minst kläder på dig här. Det här är fantastiskt bra. Det är faktiskt den värsta smutsen idag. Sista personen för vårt uppdrag, Kerstin, som ska tillåta oss att sätta bort veckorna på sina byxor här. Underbart. Det här är fritidigt, Kerstin. Aldrig sett dem så små för dig bara. Det är inte så att du får ta ditt nummer om du skulle behöva någon hjälp senare under veckan eller nästa vecka. Nej, men vi kanske kommer tillbaka. Ha det så skoj i Stockholm. Ja, tackar. Tack, hej. Yeah, det fick jag inte en chans. Nu måste vi härifrån fortsätta bara för att spara då. Vi ska bara spara Kerstins nummer först. Just nu är vi på väg till min 25-årsfest. Hallå, är det min fest igen? Nej. Nu. Ah. Va? Enebar. Tomsson. Det är Enebar. Ja, de kommer att festa där. Men då är det bara att dra dit. Nej. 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 Vi kan ju inte bara springa in på maskeradfest. Så vi skulle behöva att, om du kanske skulle bara kunna gå in och titta ifall om de är och vart de är. Kanske ta ut dem eller något. Trädgårdsgatan. Jag måste snacka om det här jätteviktigt. Ja, hej. Alltså det här, alltså nu är det väldigt viktigt. Okej. Hallå, vi måste få reda på om de är kvar här. Det är det. Lämna Bankska villan. Säg för idag, tack för idag. Jätterolig fest. Vi fick dem, till slut. Vi fick dem. Okej, nu här i Enköping så har jag släppt och hittat tre killar som har lovat att hjälpa oss att spana och inte svika. 18.00, Sankt Iljan, i Enköping. Sankt Iljan, 18.00. Vad är det? Spanar du Sankt Iljan? Det är där vi är. Det börjar kännas jobbigt nu. Hallå? Här. Om ni nu lovar att hjälpa oss. Okej. Det sägs att de är på stationen just nu. De ser ut så, ja. Och vi skulle behöva om ni kunde gå dit och kolla så att de är där. Är det de? Vad är det? Skräp! Alltså om vi hade gömt oss kanske mitt emot. Om vi hade varit här innan de kom så hade inte de kunnat fly på något sätt, ju. Hejsan, Pierre heter jag. Jag och min vän är på rymden från fältet i Position X. Vi vet inte säkert vad det är. Vi är på väg någon annanstans från Västerås. Underbart! Vi har kommit fram till Västerås och ska på över. Anna-Lena har hjälpt oss. Vi vet var de befinner sig och det är i Västerås. Kyrkbacken! Yes! Och Jossan. Så ger dem en rejäl tuff match. You go girl! Nej, men vet du, det känns som att jag kanske bevakar centralstationen. Men direkt in i biljettkassan och så krypa in bakom och gömma oss. Vi är på väg till centralstationen. Det går ett tåg klockan 22.55 till Hallstahammar. Och vi förmodar, i och med att de är så himla stressade de här killarna,
Jag har hört att de har skitit på sig, för de vet att vi hackar här bakom dem. De kommer att dra härifrån så himla fort, ja, som möjligt. Så vi drar dit och drar dem överhuvudtaget. Okej, vi är på stationen nu. Vi vet att Zlatko och Josefin är här i krokarna någonstans. Och nu är det jävligt pressat. Vi vill komma på tåget här. Vi har fått svarta sopsäckar. Våra bärkillar kommer ner. Jag vet inte hur vi ska lösa det här riktigt, men det är i alla fall en början. Så vi kanske ska krypa ner i dem så länge. Liknande program. Tack så hemskt mycket, gubbar. Tack. Det har gått ett tåget till Örebro. De kröp efter marken. Okej. Okay. Hej. Fy fan, det var inte alls roliga nyheter. De är på väg till Örebro. Det känns ruttet. Vi ligger här helt lugnt. Helt lugnt. Jag känner lugnet nu. Vi går tåget. Vi är på väg mot Örebro. Det återstår att se. Har vi blivit smygfilm eller inte? Det är dags för resultatbörsen. Anki och Nilla, smygfilmade, 0 kronor. Chip och Rairai, smygfilmade, 0 kronor. Aron och Pierre, icke smygfilmade, fick faktiskt som de enda rymmarna ihop 5000 kronor. Väldigt bra arbetat, grattis. Ja, vi är tillbaka imorgon med mer uppgifter hur det har gått för rymmare och spanare. Vill ni följa dem under tiden så kan ni alltså smsa in rymmare eller spanare 72 300, och efter en liten stund i telefonen så får ni deras exakta positioner. Det är lite häftigt det där. Vi ses imorgon, hej då. Vinnare i dagens tittartävling, Charlotta Jensen från Ljungby.